han granne eller någon du mött, en terrorist med ord som arsenal. Traktens alfa hanne som aldrig tycks bli trött, i alla fall om han får vara verbal. Säger du att solen skiner och att det blir blåst, då ger han dig en 10 dygns prognos. Ensam i sin villa spinner han sitt nät. Han är ju bäst, men det vet bara han. Om du råkar trilla ska han fixera knät, för det finns ingen gräns för vad han kan. När du bjuder släkten på kalas med snaps och öl, då knackar det, nu vill han låna mjöl. Där har vi honom, ge dig! Hör du inte världen skratta? Ge dig! Är det väldigt svårt att fatta? Ge dig! Tålamodet får en omgång. Ge dig! Om världens produkt är på språk. Jag känner, eller är han helt okej? Det måste finnas någon han gillas av. Har han några vänner? Har han någon tjej? Jag hoppas, annars blir det nog min grav. Jag som är så öppen och en riktig och tolererar allt så svenska är.